fastnat i er egen fälla, va? Det var en olycka, lovar. Ja, en olycka. Jag är så trött på era ursäkter. Ja, det kanske vore enklare om planen var bättre. Den där planen var idiotsäker. Och ni två tog tillbaks idioten idiotsäker. Åh, banansingen, här kommer det. Ni har husarrest. Husarrest? Är det allt? Nej, ni har husarrest och ni kommer inte längre vara mina flygande underhuggare. Snälla Vilhelmina, ge oss en chans till. Jag tror inte det. Ni har misslyckats för sista gången. Men vad kommer hända med våra vingar? Jag vet. Den första varelsen de satte på, får de. Det var rått. Jag älskar't. Gå nu. Ni behövs inte längre här. Så, vad ska vi göra nu då, Frank? Jag vet inte. Jag har aldrig ens sett Vilhelmina så där arg. Vet du vad det här betyder? Ja, vi är helt vanliga apor nu. Det är fruktansvärt. Åh, skojar du eller? Jag har aldrig ens lärt mig hur man klättrar som en vanlig gammal apa. Frank? Ja? Gråter du? Nej. Jag har aldrig sett dig gråta förut, Frank. Jag gråter inte. Du är helt känslosam. Det är pollen. Det är så vackert, Frank. Dorothy! Kommer Rosma. Vi ses senare, gänget. Nej, men har man sett? Vad tror ni att det där är för något? Fåglar? Fjärilar? Nej, inte precis. De ser lite ut som vingar. Ta bort dem! Ta bort dem! Dorothy! Jo, jag tror att det blir svårt. Men jag tror nog vi kan putsa upp den och så. Vad tror du, Dorothy? Dorothy! Förlåt, Osma. Jag kunde ha svurit på att det lät som att någon ropade på mig. Strunt samma. Vad sa du? Jag sa att vi borde göra något väldigt speciellt inför årets Munchkin-festival. Goose, Cosmo! Som min första officiella uppgift behöver min kvastsgrepp bli justerat. Åh, vilken strålande idé, chefen! Vilken skönhet! Fixat på nollblankt! Justera Vilhelminas kvastgrepp i en barnlek! Perfekt barnlek! Nej, inte du så Cosmo. Är de våra ersättare? Jag står inte ut med dem två, Frank. De är såna klantskallar. Vi är körda. Vi måste skaffa tillbaka våra vingar. Gråter du igen, Frank? Nej. Jo, det gör du. Nej. Jag ser blöta kinder. Nej. Men det är helt underbart ju. Det här är spännande. Jag tror att jag kanske kommer kräkas. Jag tror att jag börjar få kläm på det här. Kom igen, vi glider till Smaragdstaden och visar Dorothy våra nya vingar. Hallå, det där är våra vingar, Frank. Det här är den sämsta dagen någonsin. Oh.